Kom igen! Hjälp mig nu!
Kom igen nu då! Kom igen. Lätt, kom igen! Kom igen nu, upp dörren! Nej, nej! Kom igen! Håll igen nu då, Ingelar! Kom igen nu då! Håller du på nu? Kom igen nu då! Jobba lite! Kom igen nu! Och tyvärr så ser jag